Ja, nu ska jag bygga en TNT-kanon som ni ser så har jag byggt ett par stycken. Ja, ni får välja mellan obsidian eller sten. Jag går bra med vilket som helst, men jag brukar ta obsidian. Då tar vi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Och på den tionde, då sätter vi ett så och en till så. Och sen ska vi bygga lika stort här. Ja, så tar ni en till rad. Och en till rad. Vi ska alltså ha tre rader. Och sen så ska vi bygga en två. Det ska vara två block. Så. Och sen här också ska jag också ha två. Så, och så likadant här. Så ska jag en likadan här. Ja, här ska vi ett mellanrum och så. Och sen två. Ja, och sen sätter ni en obsidian där. Eller sten, eller vad det nu är. Och så sätter ni uppe på det där blocket där. Oj, det var lite fel. Uppe på. Sen råkar jag glömma en sån. En stenplatta eller vad det nu är. Så sätter man den längst fram som på en vanlig kanon. Och när ni har gjort den. Så sätter ni för med TNT. Förutom det sista behövs inte. Likadant på andra. Så här. Sen tar ni en redstone repeater. Sätter i mitten, förutom det sista. Sätter ni så. Sen här kan ni variera på hur långt det ska flyga. Men jag tar på högsta flyga riktigt långt. Kanske tar lite längre tid. Det känns som att man måste skynda sig, men allt är under kontroll. Och sen ska ni göra likadant fast inte det sista blocket. Så här. Ja. Så. Och sen ser till så att ni inte har missat något. Sen sätter ni tre. Så. Så här. Och så ska det vara en sån här. En båge. Och då ska vi kolla hur den fungerar. Då sätter ni en knapp där redstone repeatern sitter. I mitten alltså. Sen tänder ni på. Oj, här gick det lite snett. Ja, det var lite snett. Men få till. Jag sa att det inte stannar någonting där eller någonting. Ja, det var allt för den där gången. Hej då!